Första gången så fick jag reda på det genom några informationsblad som var på ett medborgarkontor där jag bor. Det var genom dagmamman så fick vi små flygblad. Vi fick information från vårt dagis. I skolan vi har föräldraråd. Mm. Vi har en gång i månad träff. Vi pratar om problemen eller aktiviteten i skolan. Yeah. Jag har hört det från en person som kommit till oss och berättat att vi ska börja en kurs, heter KOP. Mm. Det var för mig en bra idé för mig. Ja, vi har ju två små barn som är 5 och 7. Jag har en tonåring. Jag har 6 barn. Ett. Alla pojkar. Ja, i början så är det ju väldigt stelt. Ja, första 2 gångerna var det ju lite sådär. Men efter 1 eller 2 gånger så öppnar sig liksom allihopa. Och då blir det verkligen en fin diskussion. Det blir mer och mer och efter ett tag så är det helt öppet. Jag tycker att det bildades. Det blev genast en gemenskap. Det kom ut. Allting kom ut och vi kunde diskutera fritt. Jättefint. I denna tiden är många situationer när man har ingen aning. Hur ska man göra? Hur det fungerar med barn? Yeah. Det är bra att man går till KOP och... Att träffa andra föräldrar. Och att man får se att man har samma situation som väldigt många andra har. Vardagliga situationer. Som jag säger, man ser över annars. Man inte tänker på, inte reflekterar över. Och att vi gemensamma kom fram till nästan samma slutsats när vi satt och diskuterade. Den där diskussionsmomenten var mycket bra. Vi har det likadant de flesta i de flesta familjer. De andra föräldrarna har ju liknande problem. Den erfarenhet att man inte är ensam med sina problem. Det är jättebra att reflektera över alltså hur man gör vardagliga situationer. Man kanske inte tänker sig och så tror man att hur man agerar det är helt okej. Men om man tänker efter så kan man alltid göra bättre ifrån sig. Kan jag känna att man är på väg in i det gamla mönstret men så kommer tanken upp på det här man har diskuterat. Jag tyckte det var väldigt bra. Och få lite guidance. Jag tror det är bättre relation just i den här turbulensen som är tonåren. Att veta att det finns hjälp om det så behövs. Tanken slår en och sen kan man avbryta det här gamla vanliga mönstret. Vilket gör att det fungerar. Så bra och informationsnyttigt material. Alltså jag tycker det är fantastiskt. Jag verkligen rekommenderar den här kursen. Barnen idag, de har många problem. TV eller reklam eller kläder eller relation mellan föräldrar och barnen. Jag menar att det finns många problem. Och när man går till kuppen, man har möjlighet att lösa problemen och berätta. Har du gått på KOP? Ja, många föräldrar som har genomgått KOP-utbildningen
har upplevt kursen som trevlig och avslappnande. Det blir som en paus för många att delta i föräldrautbildningen. Det känns tryggt att med andra vuxna utbyta tankar och bekymmer kring barn. Det som förenar alla det är barnen, föräldraskapet. Ja, i och med att deltagarna i KOP-utbildningen är så många så finns det alltid lösningar som passar alla. Inga bekymmer som tas upp är för små eller för stora. KOP-gruppledarna har genomgått en utbildning för att bli gruppledare och kursledare. Och det är till för att det ska kunna garantera programmet. Kurserna hålls normalt sett på kvällstid, men det finns kurser som hålls på eftermiddagen för att man ska kunna gå kurser om man är upptagna på kvällarna. Programmet är mellan 8 och 10 gånger och varje tillfälle är 2 timmar långt. En av programmets stora styrkor är att man betraktar föräldrarna som experter på sina barn. Det är inte vi som håller kurserna som är de stora experterna, utan det är föräldrar. Men att i samspråk med andra föräldrar kan man se på sina barn på ett nytt sätt. Och vi tar upp olika problematik under utbildningen där vi utgår från föräldrarnas behov och önskemål. Till hjälp har vi korta demonstrationsfilmer. Och utifrån dem så diskuterar föräldrarna fram olika strategier, lösningar till problemen. KOP är faktiskt en lättillgänglig modell som finns inom kommunala verksamheter i skolor, förskolor, familjecentraler och så vidare. KOP är gratis. På en del håll ordnas även barnpassning för att båda föräldrarna ska kunna vara med. Eller ensamstående föräldrar. Man kan säga att KOP-programmet är som en pyramid. Där basen är det förebyggande, det positiva, det man vill att barnen ska göra mer av. Nästa del är det förebyggande, att man hjälper föräldrarna att förebygga bekymmer och problem. Och den sista delen är gränssättning, hur man effektivt gränssätter barn så att de inte gör de sakerna som man absolut inte vill att de ska göra. Mm.